Gud vad gulligt. Spara till senare. Gud vad herregud vad gulligt. Den här har jag gjort med farmor. Vad fin. Vad söt, kolla den här. Den äter kål. En sån har min mamma. Han äter lite sallad. Nej. Duktig. Nej, vad söt. Duktig. Åh, söt. Duktig. Åh, vad gulligt. Du är jätteduktig. Nu kommer Isabelle vilja skaffa hamster, tror jag. Ja.
Mm.